Hej och hjärtligt välkommen till ännu ett avsnitt av podcasten Arbetsrätt i praktiken där jag, Fredrik Bankle från kunskapsgruppen, diskuterar diverse arbetsrättsliga spörsmål med vår kursledare och expert Georg Frick. God morgon Georg. God morgon, god morgon. Hur är läget med dig? Det är alldeles utmärkt och som vanligt när vi spelar in den här podden så är det fredag och det gör du helt fel. I det här avsnittet ska vi diskutera två saker i utgångspunkten. Det ena är MBL och det andra är det arbetsmiljön på riksdagskansliet. Men du, vi börjar med MBL. För du skrev till mig innan här att det är någonting du har en liten hang-up på och vill ta upp. Du anser att MBL ofta är missförstått. Har jag förstått dig rätt då? Ja, så skulle vi kunna börja. Klart, MBL är väl kanske inte någon, ska vi säga, kioskvältare i den meningen. Vår namnet kanske inte... Ja, man gör spin på det. Men samtidigt om vi tittar rent praktiskt så är det ju en lag som vi har haft sedan slutet på 70-talet som så mycket annat klart inom arbetsrätten. Men det har ju inte hänt så jättemycket förändringar i själva lagstiftningen. Den ligger relativt intakt sedan slutet på 70-talet. Men det gäller ju naturligtvis i sin helhet. Och jag märker väldigt mycket framförallt i mitt rådgivande uppdrag ute hos arbetsgivare att det finns en hel del oklarhet kring MBL, dels gäller den och gäller den inte. Men om vi bara skulle ta det från början här för mig som är helt oinsatt. MBL, kan du inte bara dra medbestämmande lagen står det för, va? Ja, det korrekta namnet är väl lag om medbestämmande i arbetslivet om vi nu ska vara sådär juridiskt korrekt. Och varför finns den här lagen? Ja, alltså den kom ju till, om jag gör den historiska dragningen så kort jag kan. Den kom ju till på 70-talet och där var ju tanken då att man skulle öka, vill säga, den fackliga partens medinflytande. Ja, lite demokratitanke egentligen på arbetslivet. Lite enkelt uttryckt. Och det är väl syftet med den. Och MBL ger liksom den fackliga parten en förhandlingsrätt till arbetsgivaren. Och arbetsgivaren har ju också en förhandlingsrätt till den fackliga parten naturligtvis. Så långt är det kanske inga större konstigheter. Men därmed så menar jag på att det finns... En oklarhet är att man ibland tror att det finns ett medbestämmande. Jag har varit med om det läget där man nästan sitter och blir överens. Så visst, det finns ju regler i MBL som där man ska bli överens om man ska teckna kollektivavtal till exempel. Eller så. Men om vi tittar generellt sett, den genomsnittliga chefen på det genomsnittliga företaget. Där har du ju förhandlingsplikt innan du fattar beslut om viktiga förändringar. Och... Det är det jag tycker är det viktiga att tänka på i MBL, den delen av lagstiftningen. Att det är ju inte att komma överens med den fackliga parten som är själva ingången. Utan ingången är ju att förhandla innan arbetsgivaren fattar ett beslut. Och visst, i detta ligger det att man ska försöka nå en samsyn naturligtvis. Och det är liksom själva idén också att få lite olika infallsvinklar så att arbetsgivaren sen kan ha grunden för ett bättre beslutsfattande. Men just att man inte går in och tror att nu måste vi liksom i någon slags ska säga, affärsliknande förhandling. För det är väl där jag tror det går lite tankefel. Att man ibland tänker det som någon slags affärsförhandling. Där måste vi ju deala, vi måste komma överens om. Om jag gör det så får du detta av mig och sen så blir vi överens och så har vi någon form av uppgörelse. Så man kan säga att det här MBL, då, det medbestämmande där är inget medbestämmande. Det är snarare en rådgivande grej eller en liksom att man... Man behöver informera facket. Ja, det är två delar i det. Där är ju dels så har man ju då en informationsplikt som arbetsgivare. Och givet om man nu har kollektivavtal. För det ser också lite olika ut här. Men om vi ska ta de stora penseldragen så ska ju arbetsgivaren hålla facket löpande informerad om sin verksamhet i stort. Det kan vara ekonomisk utveckling, det kan vara personalpolitik, det kan vara sjukstatistik eller vad det nu handlar om. Men så att facket har ju via MBL liksom ett fönster in i arbetsgivars verksamhet och de ska ha rätten till den löpande informationen. Det är en del i medbestämmandelagen och det är ju inga förhandlingar utan dels informationsgivande. Jag förstår. Men och var går detta snett då menar du? Vad är det som, varför är det för arbetsgivarnas del här? Vad är det som... Mm. Ja, det som går det snett, det kan vara många olika ingångar. Dels är det ju arbetsgivare som inte ens medvetna om det. Som kör på och tänker att ja, men nu fattar vi beslutet och sen i efterhand så hör facket av sig och frågar är det här förhandlat? Och då har man då inte gjort förhandlingen och då får man betala skadestånd. Precis, och hur, vad kan det röra sig om? Är det mycket pengar vi snackar om här? Kunskapsgruppen, vi är inte alltid vi meddelar facket när vi gör en förändring om man säger så. Mm.
Gör ni inte? Det kan vara syndare. Ja. Men jag tänker många är som oss här. Det körs på, det tar lite beslut. Det här kan vi inte... Nej, men alltså skadestånd där, det är ju lite varierande. Men slarvigt sett, säg någonstans mellan 50-100 000 kronor. Ish. Verkligen, men sen till det har du ju kostnader för själva processen också. Men jag vill backa bandet här också, för att det är ju en del villkor som ska vara uppställda. För att kunskapsgruppen ska ha en förhandlingsplikt, så ska den ju antingen omfattas av kollektivavtal, eller så ska den anställde vara medlem i en facklig organisation. Så att driver man ett företag utan kollektivavtal, de anställda inte med i facket, då finns ju inte MBL närvarande överhuvudtaget. Så är det. För vår del har vi inte kollektivavtal, och av GDPR-skäl kan jag inte avslöja om någon är med i facket eller inte. Nej, men bra att veta. Du säger att det är vid större förändringar eller betydande förändringar. Eller stora beslut. Hur drar man den gränsen då? Ja, det är helt enkelt. Lagen säger vid viktiga förändring. Mm. Och det där kan man ju drifta om jättemycket. Vad är viktigare och vad är inte viktigare? Men man kan bara säga att tumregeln är ju att om det är något nytt och som kan anses vara typiskt intresse för den fackliga parten, ja, då är det sannolikt en viktig förändring. Och låt mig ta ett exempel. Om vi ska flytta vår verksamhet, om vi idag bedriver verksamhet i Göteborg, och sen får vi för oss när vi ska flytta hela kontoret till Borås till exempel. Men det är ju ingen tvekan, det är en viktig förändring, för det är ju liksom inte vardagsmat, utan det är en ganska ordentlig förändring. Den ska då i MBL förhandlas, givet man har kollektivavtal eller de anställda är medlem i en fackförening. Däremot så fattar ju arbetsgivaren varje dag jättemånga beslut. Det kan ju vara ledning och fördelning, vem ska göra vissa arbetsuppgifter, vem jobbar med det här projektet till exempel. Det är ju inte föremål för en MBL-förhandling. Så att det viktiga är ju egentligen, är det här något som är nytt och som bryter det vi har gjort tidigare? Men det är där jag menar att det är många arbetsgivare som ibland missar den detaljen. För att beslutet som arbetsgivaren fattar, det kommer ändå ligga fast, men då har vi i efterhand att det kommer att kosta skadestånd. Mm. Och jag brukar säga så här, att man ska inte fastna i formalian här, utan försöka vända på det och säga att medbestämmandelagen ger ju faktiskt, tycker jag, arbetsgivaren också ett bättre beslutsunderlag. Ja, vi ska ha den mer pragmatiska ingången. Vad är det som är bra med MBL? Ja, bättre beslutsunderlag. Väldigt enkelt uttryckt. Precis, så rådet är se till att hålla facket uppdaterade och se det som en hjälp. Tänka lite, se saker från ett annat håll och så. Man kan få lite input till de här betydande. Ja, och det är det som jag tror är viktigt, för jag möter också de ibland arbetsgivare som inför en MBL-förhandling och håller på liksom och lite strategiskt tänkande. Ja, men hur gör vi här? Men så var öppen och ärlig. Lägg kortet på bordet helt enkelt. Krångla inte till det, för du ska ändå veta som arbetsgivare att det är ju ändå du som till syvende och sist är beslutsfattad och äger ditt beslut. Så att det finns liksom ingen affärsförhandling, som sagt, då kan man behöva vara lite mer förhandlingssmart kanske för att få igenom det man vill. Men i det här läget behöver man ju liksom inte ha den ingången, utan det är väl att berätta vad det handlar om och sen så tar vi det utifrån vad det handlar om, kort och gott. Så att, nej, det är ju ingen liksom jättesvår lag så, men jag ser att det till och från ändå dyker upp en del oklarheter, både att man missar den som helhet och bland att man tror det är någonting mer stigmatiserat än vad det egentligen borde vara. Bra påminnelse kring det. Med det lämnar vi MBL och så går vi vidare till nästa tema vi har här. Jag läste en artikel i Dagens Nyheter kring att det var dålig stämning på riksdagskansliet. Fackliga företrädare på Miljöpartiets riksdagskansli har skickat ett mejl till valberedningen där kritiseras arbetsmiljön kring Märta Stenevi, och det berättas om ett stort lidande samt en ohållbar arbetssituation. I den här artikeln så skriver man också att Moderaterna hade liknande problem här 2020, va? Anställda grät på toaletterna och medarbetare larmade om dåligt ledarskap och sådär. Arbetsmiljön var inte hållbar. Och det var mobbning, utfrysning och så. Och det fick mig att tänka på, okej, var ligger, kan du berätta lite mer om det här med psykosocial arbetsmiljö och sådär? Var ligger arbetsgivarens ansvar i de här frågorna? Eller chefen, om man som chef. Ja, jag har också läst de här artiklarna, och det har väl, tycker jag, historiskt sett egentligen dykt upp i nästan alla politiska partier någon gång. Men de är ju som vilka arbetsgivare som helst. Och då pratar vi om de som är anställda. Vi ska ju skilja på de som är förtroendevalda politiker. Där har vi liksom
de färder kanske låg lite grann utanför det här resonemanget, men de har ju anställda tjänstepersoner självklart på sina kansli och Ja, min poäng var här egentligen att jag tänker att detta händer ju på många arbetsplatser. Det blir lite uppseende veckan när det händer bland politiska partier, som jag tänker att här borde vi hålla en högre ribba. Men herregud, vi är människor och det här före sig kommer ju på massa arbetsplatser. Så att... Nej, men jag delar uppfattningen att man ska ha en högre ribba. Sen är det ju klart som alltid annars när man läser en sak massmedialt. Vad har hänt egentligen? Är det sant? Är det inte sant? Så att det får man ju ta med i själva reservationen. Vi vet inte exakt vad som har hänt. Men om vi börjar liksom på den generella nivån, oavsett vad, så är det en fråga för arbetsmiljölagstiftningen, som du själv sa också i inledningen. Och vad handlar då arbetsmiljölagen om då, eller lagstiftningen? Ja, det är ju ytterst sett en skyddslagstiftning som placerar ansvaret på arbetsgivarsidan. Arbetsgivaren ska ju se till att arbetsmiljön är schysst eller tillfredsställande. Den ska vara okej. Den kan inte vara i toppklass alltid, det får man hacka i sig, men den ska vara okej, den ska vara tillfredsställande. Och där ska ju arbetsgivaren både på det generella planet säkerställa att det är okej. Man ska också när det finns behov på individen och anpassa arbetsförhållandet till just den individen, givet vad som då är möjligt. Och det här kan man liksom aldrig sätta sig till ro med att nu är vi klara, utan det här måste arbetsgivaren naturligtvis kontinuerligt göra. Det spelar ju ingen roll när vi pratar Miljöpartiet, Moderaterna, eller vi kopplar kunskapsgruppen, eller Volvo personvagnar, eller Göteborg stad. Det är ointressant. Arbetsgivare har skyldigheten utifrån arbetsmiljölagen. Men sen är ju arbetsmiljölagen, man brukar säga att det är en ramlag. För går man in och läser den lagtexten så blir man inte jätteklok. För det är väldigt mycket, kan vi säga, vackra ord. Tillfredsställande, anpassas, ja. Men sen fylls ju arbetsmiljölagen ut med föreskrifter från Arbetsmiljöverket. De så kallade AFSarna, Arbetsmiljöverkets författningssamling. Och där har ju då myndigheten mer preciserat hur arbetsgivaren ska ta sig an målsättningen i arbetsmiljölagen. Till exempel, hur ska vi klara av att skapa en tillfredsställande arbetsmiljö? Och vad säger de då? Till exempel, vi har medarbetare som sitter och gråter på toaletterna. Nämna i det här sammanhanget den ena föreskriften som egentligen är själva, ska vi säga, navet i alltihopa. Det är det som heter systematiskt arbetsmiljöarbete. SAM brukar man förkorta den. Den föreskriften med nummer 2001:1, där beskriver man ju då att arbetsgivaren ska ha en systematik för att undersöka, riskbedöma, åtgärda, följa upp alla arbetsmiljörisker som finns i verksamhet. Och då inkluderar det ju såväl de tekniska och fysiska aspekterna, men också väldigt mycket av det här sociala och det organisatoriska. De inre riskerna på något sätt. Och till det sen så finns det ytterligare en föreskrift som jag tycker man kan nämna i det här sammanhanget. Och det är den som heter organisatorisk och social arbetsmiljö. Det brukar förkortas OSA. Och den har ju AFS nummer 2015:4. Och där i den föreskriften, om man nu gör det enkelt för oss, så påminner egentligen den föreskriften arbetsgivaren om att arbetsgivaren har ett ansvar att säkerställa att även den organisatoriska och sociala arbetsmiljön är tillfredsställande. Och går det ännu vidare det, ja, men då reglerar man ju det här som att det ska vara en rimlig balans till exempel mellan de krav som arbetsgivaren ställer och de resurser som finns för handen. Över tid till exempel har jag rimlig tid för att göra mitt jobb. Man ska också ta viss social hänsyn när man förlägger arbetstiden till exempel. Men framförallt vad jag tror föreskriften är känd för, det är ju det här med kränkande särbehandling. Det har ju ganska stort utrymme i det här regelverket. Och det man ska komma ihåg här är att regler om kränkande särbehandling, de är ju inte på något sätt, ska vi säga, straffsanktionerade eller att någon kan hållas ansvar för det, utan det säger ju egentligen att arbetsgivaren ska se till att vi har en arbetsmiljö som är fri från den här typen av tokighet. Och då kommer vi till nästa följdfråga naturligtvis. Vad är då kränkande särbehandling? Ja, det kan ju vara just det här att man blir felaktigt bemött, man blir förminskad, det kan vara oförskämdheter etc.
Men å andra sidan så måste ju en arbetsgivare självklart få ge uttryck för kritik till en arbetstagare som inte har skött sitt arbete. Så att det där blir en svår balans egentligen. Men jag brukar säga så här, så länge kritiken är saklig och fyller sig syfte att vi har ett uppdrag och nu måste vi liksom på något sätt tala om för Kalle att Kalle bör sköta sitt jobb. Det är ju inte någon kränkande särbehandling skulle jag säga, men däremot om kritiken kommer utan grund och det är ryktespridning och hörsägen, då har vi naturligtvis ett problem. Men vi är fortfarande liksom på det förebyggande delen. Då ska arbetsgivaren också, som står föreskriften, klargöra att det är nolltolerans som gäller för den typen av händelser. Och man ska också ha liksom en beredskap för hur man ska ta emot en anmälan om en upplevd kränkande särbehandling. Och om jag får spinna vidare, för det blir en ganska lång utläggning för mig här, men vi måste ta de här bitarna nämligen, för att när man då får in en anmälan om kränkande särbehandling, vad arbetsgivaren ska göra där, antingen av egen kraft eller att de lägger ut det på någon extern, då ska man utreda den så kallade utsattheten. Det vill säga, är den här arbetstagaren verkligen utsatt för kränkande särbehandling? För ibland blir svaret nej, här fanns det liksom rimlig kritik som arbetsgivaren förde fram. Men kommer då fram till att jo, här finns en grund för utsattheten, då blir nästa fråga: vad gör då arbetsgivaren för att det inte ska hända igen? För det är ju det som är anslaget. Okej, nu har det hänt. Beror det på arbetsmiljön? Ja, det kanske det gör. Och då får man börja nysta det här ju. Kan det vara ledarskapet som är lite felaktigt? Eller har vi en orimlig arbetsbelastning? Eller behöver vi prata mer om liksom hur vi beter oss mot varandra på en arbetsplats? Så liksom då får man vidta de åtgärder som behövs för att liksom inte det här ska hända igen. Sen till det så kan man då behöva göra en annan utredning också. Om vi sen pratar, vem ska avkrävas ansvar? Men det har ju inte med det här. Då är vi inne i mer arbetsrättsliga aspekter, att någon har gjort fel. Så chefen har kanske agerat som en olämplig chef. Då är det liksom en helt ny fråga man ställer sig där. Och det kan man säga, det är liksom den korta versionen på det här regelverket. Och då är ju inte ett politiskt parti i egenskap av arbetsgivare på något sätt undantagna från detta. Utan de är ju som vilken arbetsgivare som helst när vi pratar om de som är anställda. Så är det. Men det jag ska flika in, för nu kommer jag igång här, men ja. Det som blir min liksom mer allmänna reflektion, och du sa det i inledningen, kan man på något sätt ha en högre ribba på politikerna? Ja, jag tycker nog att man kan ha det, men nu är jag inne i tyckande. Men det är ju ändå de som någonstans stiftar lag. Och jag har bara gjort en sån här liten allmän reflektion, alltså det är ju som egenskap av vilken medborgare som helst. Vi har då en lagstiftning på plats som är väldigt tydlig mot att arbetsgivare ska säkerställa att vi har nolltolerans. Jag har nu under sista halvåret haft ett ganska stort uppdrag för ett hyggligt stort företag där vi har utbildat alla chefer, alla fackliga förtroendevalda. Vi har gjort en film för alla anställda där man trycker på vikten av att vi har nolltolerans och vi tar vårt ansvar och skapar en god arbetsmiljö. Men tittar vi då på det politiska samtalet. Nu är det så här, nu är ju inte de politikerna anställda i den meningen, så ni får ta det med det. Men reflektionen är ju att när vi pratar den politiska debatten och samtal så kan det ju många gånger vara oerhört hetsk. Och det ska det ju vara i den meningen att vi kan drifta olika uppfattningar. Men det, många gånger tycker jag man glider in på personangrepp. Och jag bara gör en reflektion, ja, men om våra politiker i den politiska debatten har väldigt svårt att skilja på sak och person. Men sen när vi kommer ner på ett företag, då är det väl viktigt att vi skiljer på saker och personer. Den tycker jag är rätt intressant, att man bör ju fundera en gång till tycker jag. Men det gäller ju oavsett politisk färg naturligtvis. Det tycker jag är spännande över hela det politiska fältet. Ja, jag är enig i det, att vi bör ju alla försöka sköta det så bra vi kan. Men klart, är man politiker eller offentlig person eller någonting, så kan man ju ta ett extra ansvar för att se till att de här grejerna funkar. Och det är ju bra att det kommer upp i alla fall, att folk mår dåligt. Så får ju både alla vare, vilket företag det nu gäller eller vilken organisation, är möjligheten att ta tag i detta, göra en utredning. Vad beror det på att folk har det här skit här på jobbet? Nu tar vi tag i detta. Men det är en intressant reflektion till faktiskt. För att, och det är också när man kan spekulera, för att jag för mig nu tänker jag bakåt här, men för några år sedan så var det också en diskussion om arbetsmiljön inom Arbetsmiljöverket.
Vilket då blir liksom extra intressant. Ja, men det är ju de som har tillsyn och så vidare. Och jag både läste det här med massmedia också, men där kan man ju också göra den reflektionen. Kan det också vara så att de som jobbar på Arbetsmiljöverket, de är ju kunniga i arbetsmiljörätten och kanske då snabbare kan liksom slå larm när någonting som är fel. Så det där är ju, kan man ju bolla fram och tillbaka egentligen, vad som är orsak och verkan. Vi har kyrkan, är också en sån här organisation som ibland kan hamna liksom på agendan att hur är arbetsmiljön där, men ja, det är specifik verksamhet. Ja, nej, men så kan det ju säkert vara att om du går omkring på Arbetsmiljöverket och tänker på de här grejerna varje dag, så ser du säkert de signalerna tydligare då än du gör om du köttar på ett annat ställe. Toppe, vi kan påminna lyssnarna om att vi har en ny utbildning som kommer att sättas upp någon gång efter nyår som heter Chefens arbetsmiljö och straffansvar, där du under en dag går igenom lite av de här bitarna i alla fall, blir det väl, va? Ja, där kommer jag framförallt att trycka på just ansvarsfrågan. För det är ju arbetsmiljöansvaret har ett system och straffansvaret har ett system, och där måste man se till att det hänger ihop. För straffansvaret, det handlar ju faktiskt om risk för fängelse eller i vart fall dagsböter för den som har gjort fel. Det vill man ju inte hamna i. Det vill man undvika. Så ett bra sätt att göra det är att förebygga genom att gå den här utbildningen som kommer dyka upp. Den ligger redan på vår hemsida, men vi håller på och kommer sätta datum där, så där kan ni få gå in och uppdatera browsern ofta, så kommer det dyka upp ett datum i närtid. Toppen, Georg. Jag tror att det var allt för idag. Ja, nej, men det tror jag också. Det som låg i pipen nu, så får vi se vad som händer här framgent. Arbetsrätten är ju hela tiden i utveckling, så att det är den. Kommer ju, nu har det varit lite stiltje på arbetsdomstolen här med rättsfall och så, men det lär nog komma igång här igen. Så det... Ja, vi ser fram emot att det drar igång igen och så kör vi fler avsnitt. Vi håller ju detta ungefär en gång i månaden. Har man fråga så får man bara meddela dem till mig eller Georg, så kan vi ta upp dem här i podden. Det är alltid trevligt med input utifrån. Okej, då önskar vi alla här fortsatt trevlig dag. För oss är det ju, vi ska ut på helg nu. Det kanske du som lyssnar också ska. I så fall på en trevlig helg. Och så säger vi så, hej då! Hej då!